Hej och välkomna till ett webbinarium med oss på Hives. Vi kör lite simultant idag faktiskt med streaming på både Facebook och YouTube. Och ni som deltar redan nu, vi väntar säkert in lite grann, men ni som deltar redan nu, ni får jättegärna skriva i chatten. Säga hej, skriva lite grann vem ni är om ni vill det och lite grann kring förväntningar på dagens webbinarium såklart, ifall ni vill det. Tanken med dagen, det är att jag har ju bjudit in en vän till oss, Christian Elmefall från bolaget Leaps, som är riktigt, riktigt vass på att hjälpa företag med hur de ska jobba med innovation. Och idag så kommer han att gå igenom lite mer konkret hur man jobbar med att få ut maximalt av innovationsarbetet genom att lyckas med idékampanjer. Och jag vet ju om att många av er där ute har en hel del problem att lösa och tackla i de här tiderna. Och många av lösningarna på de problemen finns ju såklart redan där ute bland människorna. Kraften sitter i att engagera människorna i innovationsarbetet. Så att jag tänkte sakta men säkert ta och lämna över ordet till Christian här. Så jag säger hej och välkommen till Christian. Tack så mycket, Alexander. Ja, vad kul att få med här på Hives och köra det här webbinariet. Jag är som sagt var delägare i ett konsultbolag som heter Leaps. Och vi gör tre saker kan man väl säga. Vi jobbar med framtidsscenarier och hjälper då företag att fundera på vilka olika scenarier kan branscher ta fram i framtiden och sen sätta upp system för att försöka inse då vilket av de här olika scenarierna är det som materialiseras. Sen faciliterar vi idéövningar för att företag ska få så bra idéer och lösningar på sina problem som möjligt. Och sen så implementerar vi och leder innovationsprocesser. Och innovationsprocesser kan man ha av två anledningar. Den ena för att man vill ha återkommande innovation så att man hela tiden framtidssäkrar sin verksamhet. Och sen för att man ska jobba så effektivt som möjligt med sin innovation. Och det är det vi ska prata om här idag. Hur ska vi få ut maximalt av våra begränsade resurser? För det är ju så, vi har ju alla begränsade resurser. Och jag tänkte att vi ska börja dela en liten skiss av ett organisationsschema som ser ut så där. Jag vet inte om ni känner igen det här organisationsschemat, men för oss när vi är ute hos kunder så ser det ganska ofta ut så där. Man har ett vanligt organisationsschema och sen har man hängt ut innovation lite så där. Vi ser den av därför att det inte ska vara beroende av någon specifik affärsområde eller så. Men det vi har sett är att det snarast ser ut så där. Innovation hamnar liksom vid sidan av och har ingen koppling direkt till resten av organisationen. Och det här leder till två stora problem kan man säga. Det första är att det får ingen koppling till strategin. Och kopplar vi inte till strategin så kommer vi inte att vara intresserade av de idéer som kommer ut från vårt innovationsarbete sen. Och det andra är att finns det inte någon koppling till den vanliga verksamheten som vi håller på med så har vi inte några sponsorer där till de innovationsprojekt som kommer ut. Och har vi inte det, då har vi ingen som drar en lans för vår idé när det är politiska diskussioner inom organisationen. Eller som vill avsätta budget sen när det är dags att skala våra idéer. Så här är ett stort problem som är i många verksamheter. Och är det något som vi inte har råd med är ju att slösa våra resurser på idéer som sen ändå inte kommer tas upp av verksamheten och implementeras. För det är viktigt att ha med sig att innovation blir det ju först när det är implementerat i verksamheten och levererat värde. Det ena är ju idé och det vet vi inte så mycket om än. Innovation, det är ju när det levererar ett värde.
Och jag tänkte att det skulle så här i början också göra klart att jag tycker definitivt att det finns dåliga idéer. Ibland så säger man att det finns inga dåliga idéer. Jo, det finns jättemycket dåliga idéer. Sen måste vi hantera det på ett snyggt sätt att det kommer dåliga idéer. För annars vill man inte lämna idéer om man får bara för att höra att det var en dålig idé. Men idéer som inte driver vår strategi vidare och som vi inte kan implementera i vår verksamhet och tjäna pengar på, det är dåliga idéer. Så hur kommer man till rätta med det här då? Ja, vi arbetar med någonting som kallas strategiska initiativ. Och ett strategiskt initiativ är ett område som man extraherar ifrån strategin då. Och är vi en e-handel till exempel, då kan ett strategiskt initiativ kan vara logistik. Är vi en bilhandlare kanske det är kundupplevelsen som är ett strategiskt initiativ. Och hur många sådana här initiativ har man då? Det beror lite på hur mycket resurser man har. Hur stor organisation har man, hur mycket orkar man driva samtidigt. Men låt oss säga att man har 1-3 strategiska initiativ som man vill driva just nu. Och sen så byter man ut efterhand för att driva sin innovation, för sin strategi vidare. Och om vi låter en styrgrupp bestående av beslutsfattare från den ordinarie verksamheten ta fram de här strategiska initiativen och vara med att bedöma idéerna som kommer från vårt arbete, så har vi både skapat oss koppling till strategin så att vi får bara idéer som driver en framåt, och om vi har den här styrgruppen så har vi skaffat oss sponsorer när våra idéer ska implementeras in i verksamheten sen. Så med ett sådant ganska enkelt grepp så har vi rullat bot på några av de största problemen som uppstår väldigt tidigt i vårt innovationsarbete. Bra, nu skapar vi då idéer som är relevanta för oss. Det är ju superviktigt. Sen handlar det om att samla in idéer om det här strategiska initiativet då. Men det kan man göra på många olika sätt. Man kan ju till exempel gå på en mässa. Eller man kan gå en utbildning. Man kan köra kundsafari runt hos sina kunder beroende på vilket sådant här strategiskt initiativ det är. Men det vi skulle prata om här idag är ju idékampanjer. Och eftersom vi är hos Hives här så vet ni att det finns mjukvaror som stöttar sånt här arbete och kan göra det effektivare. Men det går ju att göra hur som helst egentligen. Bara att vi har ett sätt att samla in idéer. Men mjukvara som Hives så blir såklart effektivare. Då kan vi lägga vår energi på rätt saker. Och det utvecklar de här idéerna. Så för att göra en idékampanj då så behöver vi skriva en problemformulering. En beskrivning som beskriver det problemet som vi vill ha löst. Så att personer som ska komma in med idéer kan bli engagerade och förstå vilket problem det är som vi ska lösa. Och vilka är det då som ska komma in med sådana här idéer? Det kan ju vara vem som helst egentligen, men det vanligaste är ju, och det vi rekommenderar är att man börjar internt i företaget för att känna sig bekväm med det här arbetssättet. Så vi lanserar en sån här problembeskrivning och ska strax gå igenom hur man skriver en sån på bästa sätt. Internt i företaget så att de kan lämna idéer på hur vi löser det här problemet. Men sen kan man jobba vidare med att bjuda in kunder eller partners eller leverantörer beroende på vad det är man vill ha hjälp att lösa. Till en problembeskrivning så finns det 3 förhållningsregler som brukar rekommendera att man håller sig till.
Det första är att den ska vara människocentrerad. Du ska skriva om den användaren, den människan som vi vill lösa ett problem för. Och jag tänkte, nu får det bli lite skogsreferenser här, för jag sitter just nu i ett projekt med ett skogsföretag då. Men om vår problembeskrivning är vi vill köpa in mera virke, så är den inte lika bra som vi vill hjälpa våra inköpare att köpa in mera virke. För det är ju inköparna som är människan, och det är de som vi vill hjälpa. Den andra förhållningsregeln som vi har är att den måste vara tillräckligt bred och öppen för att man ska vilja engagera sig i den och kunna tänka fritt. För om vi styr för mycket, då kanske vi kunde ha kommit upp med idén själva. För vi har redan en idé om hur det här ska lösas. Utan vi vill öppna upp det så att de som kommer in med idéer kan tänka fritt och använda sin kompetens. Och om vi fortsätter att bygga på det här skogsexemplet då, så skulle vi kunna säga att om man säger vi vill hjälpa våra inköpare att köpa in mera virke med hjälp av marketing automation, då styr vi ju vilket sätt vi vill göra det här på, vilken teknik vi vill använda med marketing automation. Men om vi istället bara öppnar upp det så att vi vill hjälpa våra inköpare att köpa in mera virke, så blir det mycket bättre. För vi lägger ingen värdering i vilket sätt, eller bör inte lägga någon värdering i vilket sätt vi gör det här på. Den tredje förhållningsregeln är att det måste vara ändå specifikt. Vi måste kunna förmedla till den som läser det här eller den som hör den här beskrivningen vad det är vi är ute efter. Och det måste kittla en nerv hos de här personerna. Så att de slår på sin kreativa ådra och kommer in med idéer. Och där är det så att om vi bara säger men kom in med idéer på hur vi kan göra vårt företag bättre, då är den alldeles för bred och fluffig. Det är svårt att komma in med något specifikt på exakt vad är det som skulle göra vårt företag bättre. Men om vi tar den här med virke, så har vi tidigare sagt då, hur kan vi hjälpa våra inköpare att köpa in mer virke? Men här kanske vi skulle kunna lägga till då, hur skulle vi kunna hjälpa våra inköpare att köpa in mera lövvirke? Och lägger vi till lövvirke där, så är det mer specifikt. Kanske någon har en idé om hur löser just det här problemet som är lövvirke. Jag ser att det kommer bra frågor i chatten där. Jag ska svara på dem sen. Bland annat då om vad som är bra och vad som är dåliga idéer. Det här som jag pratar om nu finns jättebra artikel om på Hives hemsida. Så det kan ni gå och kolla. Det finns också en formel för lite som man kan använda som stöd för när man skriver sådana här problemformuleringar då. Tror jag att ni ser nu. Hur kan vi, och sen då det här problemet som ska vara människocentrerat, genom att, och sen en ansats som inte styr innovationen för mycket då, så att, och sen att vi är tydliga med vilket resultat det är vi förväntar oss i det här. Så jag har skrivit ett exempel där då på hur kan vi frigöra tid för våra inköpare. Det är ju vår människocentrerade problemställning då. Genom att effektivisera deras arbete. Det är ju
ansatsen till innovation, vad det är vi vill åstadkomma eller vad det är som, vilket problem det är som ska lösas. Så att de kan vårda en god relation med fler skogsägare. Det är vårt resultat. Vi vill att det ska vara en god relation till flera skogsägare för den här inköparen. Så det kan jag rekommendera att ni går och kollar på Hives hemsida efter den där. Det tycker jag är jättebra. Så nu då har vi löst, nu har vi gjort så att vi kan, vi har idéer som är kopplade till vår strategi och vi har sponsorer i vår verksamhet. Nu har vi också gjort så att vi får in idéer. Och vi får in idéer om rätt saker och på rätt nivå. Och det är två viktiga effekter av det här med idékampanjer. Det ena är att vi får in idéer om samma ämne samtidigt. Så att de kan bygga på varandra. För som jag sa så är kanske inte den första idén speciellt bra. Det kanske till och med är troligt att den är dålig, men då måste vi jobba med den. Och då kanske vi kan ta två idéer. Om vi får in två idéer samtidigt om samma sak. Vi tar Benkes idé och Lisens idé och så kan vi slå ihop dem. Tillsammans kanske det skapar en bra idé som vi kan driva vidare. Och sen, i och med att vi skriver de här problemformulerna så kan vi styra vilken nivå vi vill ha idéer på. Om vi bara ber om idéer så är det lätt att vi får en idé om att vi borde byta gardiner till exempel i fikarummet för att det ska bli lite trevligare här på jobbet. Och den andra idén kanske är att vi ska öppna ett nytt kontor i Kuala Lumpur. Och det är kanske inte den nivån av idéer som vi vill jobba med här. Utan idékampanjerna gör att vi styr vilket ämne vi vill ha, när vi vill ha dem och på vilken nivå vi vill ha dem. På det sättet så effektiviserar vi vårt arbete mycket. Nu har vi fått in bra idéer här, tror vi i alla fall. För vi vet ju faktiskt inte. I dagens samhälle, där världen där ute snurrar så fort, så vet vi ganska lite om vad som är en bra idé och hur människor kommer att agera på nya produkter och tjänster. Så då måste vi försöka skaffa oss bevis på det och då arbetar vi med ett hypotesbaserat arbetssätt. Och det här gör vi för att säkerställa att vi inte lägger för mycket resurser på dåliga idéer. Som visar sig att ingen vill ha sen när vi lanserar. Det här brukar vi dela upp antaganden och prata om. Vilka antaganden är vi har gjort i vår idé? Ett antagande kan till exempel vara att våra kunder vill betala 1 000 kronor för den här produkten. Det är ju faktiskt inte någonting som vi vet. Det är ett antagande. Men om vi börjar med att lista alla saker som måste vara sanna för att en idé ska vara bra. Så kan vi sen ställa den avgörande frågan. Det är, hur vet vi det? Om vi då tar det här exemplet. Vi säger att våra kunder vill betala 1 000 kronor för vår produkt. Sen är då frågan, hur vet vi det att de vill det? Ja, då får vi ju se om vi har något bevis på det. Förmodligen har vi inte och då får vi försöka samla in det. Det ska vi prata om alldeles strax. Vi brukar klassificera de här antagandena inom tre olika kategorier då. Desirability, det vill säga är det någon som vill ha det här? Den här produkten eller tjänsten som vi tänker utveckla. Feasibility, så kan vi producera det här som i erbjudandet som vi tror är en bra idé. Och viability då, livskraftigheten hos det här över tid. Kommer det här vara en lönsam idé när vi börjar skala upp den?
När vi har gjort, när vi har listat alla de här antagandena, jag brukar säga att vi jobbar med framtidsscenarion, så brukar jag säga det är inte speciellt troligt att framtiden kommer börja i ert konferensrum. Så nu måste vi ut och testa de här grejerna och försöka samla bevis då på att det är så som vi tror. Men när man gör såna här övningar, då är det inte sällsynt att man kanske kommer fram till att man har gjort 30 stycken antaganden. Kanske ännu mer, kanske 50-100 antaganden, beroende på lite hur stor idé det är. Och för att veta vart vi ska börja med det här då, så brukar vi plotta in dem i en sån här fyrfältare. Där på den ena axeln är liten inverkan eller stor inverkan. Och sen då, om vi tror att den här saken kommer ske sen, det vill säga i framtiden, någon längre fram, eller om det är någonting som kommer påverka vår idé snart. Och anledningen till att vi gör det här är för att vi har en tendens att dras åt tester som är lång tid i framtiden. Det verkar lite konstigt kanske att vi gör så, men jag tror att anledningen till det är att vi vill ju ha rätt. Vi är uppfostrade till att ha rätt. Och om vi tittar på det som är här och nu, då och kommer fram till att det här är inte en bra idé. Det här antagandet som vi har gjort, det håller inte. Då är det lättare att förklara bort det om det är någonting som ligger långt i framtiden. Testar vi något som påverkar vår idé från dag ett och det visar sig att det inte stämmer, då är det väldigt svårt att förklara bort det. Då måste vi jobba med det. Det behöver ju inte betyda att det är en dålig idé. Det är bara att vi måste se om vi kan göra det här på något annat sätt. Kanske kan sälja den där produkten för 500 kronor istället för 1000. Om vi lyckas få en partner som gör att vi har mycket lägre kostnader. Till exempel. Så, nu har vi då fått in alla de här idéerna och vi har gjort antaganden på, listat antaganden på de idéerna, på den idén som vi tycker är bäst, som vi vill jobba vidare med. Det är dags att börja jobba det som kallas hypotesbaserat. Vi tar de här antagandena och sen så formulerar vi dem som hypoteser, de som vi inte har bevis för. Och en hypotes är då ett antagande om verkligheten, kan man säga. Och även här har vi lite riktlinjer för som hjälp när man ska skriva hypoteser. Och det verkar oftast ganska lätt när man ska börja skriva hypoteser. Men man väl börjar så är det ganska svårt och då är det ganska bra att ha de här riktlinjerna eller tumreglerna. Den första är att den ska vara testbar. Det kan tyckas självklart att den måste vara det. Om det här ska leda ut till experiment sen, så är det klart att den måste vara testbar. Men den första som man skriver är oftast inte testbar. Så låt mig ta ett exempel då på hur det kan vara. Och nu kommer det lite exempel från bensinmackar då, ett företag som jag jobbar med där. Och då har vi en hypotes som är skriven som vi tror att generation X föredrar att plocka varor själva. Och då finns det ju egentligen två saker som gör att den här inte är testbar. Det ena är att det finns inget riktigt att mäta i den här hypotesen. Hur ska vi mäta om de föredrar någonting? Och föredrar istället för vad, kan man fråga sig. Sen är det också lite luddigt skrivet. När jag skriver om den här så blir den väldigt lång då, men jag läser den i alla fall så får ni ett bra exempel då. Vi tror att personer i åldern 18-24
i genomsnitt kommer att spendera mera pengar. Och då har vi ändrat generation Z, från generation Z till personer i åldern 18-24. Då är vi mer specifika. Då vet vi vilka det är vi ska mäta. Och sen då att de kommer spendera mera pengar. Det är ju något som gör det mätbart. På bensinmackar där de själva får plocka varorna. Jämfört med bensinmackar som har en lucka där man ber expediten om varor som man vill köpa. Har vi någonting också att jämföra med? Alltså, de vill hellre plocka, så de spenderar mer pengar om de får plocka varorna själva än om de ber en expedit. Nästa tumregel då är att den ska vara precis. Och vi har touchat lite på det här då. Men ett exempel på det skulle vara att vi tror att unga vuxna vill köpa snabbmat på bensinmackar. Och då är ju det första att unga vuxna är ju inte en någon specifik grej. Den är inte precis. Så då kan vi skriva om det som vi tror att majoriteten av personerna i åldern 18-24 som har köpt korv kanske. Då har gjort det ännu mer specifikt. Har köpt en korv på en bensinmack. Om vi skriver om det så. Vi tror inte att majoriteten av personerna till och med skrivit i åldern 18-24 som har köpt korv. Har köpt en korv på en bensinmack. Då har vi definierat vilka är de unga vuxna. Det är åldern 18-24. Och vi har definierat vad är snabbmat. Det är korv i det här fallet då. Och sen slutligen då att den ska vara separat. Det är egentligen enkelt det att vi kan inte ha två antaganden i samma hypotes. Så om vi har ett lagersystem till exempel som vi tror är bra att införa. Så säger vi, vi tror att ett nytt lagersystem skulle minska svinn och öka leveranssäkerhet. Då har vi två saker där, då får vi skriva det som två olika hypoteser. Vi har både leveranssäkerhet och vi har svinn. Så vi får skriva det som, vi tror att ett nytt lagersystem skulle minska vår svinn. Då har vi en hypotes. Och nästa då, vi tror att ett nytt lagersystem skulle öka leveranssäkerheten. Och även här har vi någon liten formel som man kan följa då om man vill. Som ser ut så här. Vi tror att sen ett kundsegment då kommer och sen vad är det vi tror då att de ska göra eftersom och sen då vad är en anledning till det här. Så då har jag använt den som vi tror att idrottande ungdomar i åldern 14-22 kommer äta vår müslibar minst en gång i veckan eftersom den påskyndar återhämtning. Så på det sättet kan man använda den. Och jag vet inte, Alexander får svara på om vi skickar ut någonting här. I så fall så kan jag skicka med ett dokument som jag har som definierar alla de här grejerna där allt det här står. Jag ser att min tid håller på att ta slut. Bara kort så skulle jag rekommendera ett verktyg ifrån Strategizer, de som har tagit fram Business Model Canvas. De har ett verktyg som heter Innovation Project Scorecard, tror jag det heter. Och det innehåller ett antal olika frågor som man kan svara på om man har bevis för de här sakerna då. Och det är lite fler frågor än de här viability, feasibility, desirability som vi pratade om tidigare. Men kan man säga att man har bevis för de frågorna och där får man också frågan då, är det här inom företagets strategi? Så det kan jag rekommendera. Det finns gratis på Strategizers hemsida att ladda ner.
Och skickar vi ut någonting från det här efteråt så kan jag be att Alexander skickar med det också. Slutligen då, de här hypoteserna bör ju testas av experiment som är så billiga att göra som möjligt. För vi vet ju fortfarande väldigt lite om våra idéer verkligen är bra. Då vill vi inte lägga resurser på mer än nödvändigt på dåliga idéer. Så istället för att försöka göra hela saken, försök komma på ett annat sätt hur ni kan validera de här hypoteserna. Och det finns en massa olika sätt att göra det där på. IDEO har en bra lista med olika experiment. Gör man tekniklösningar så är ett av mina favoritexperiment det som kallas Wizard of Oz. Det vill säga att man gör saker manuellt istället för och det verkar som att det är automatiskt. Till exempel så kanske en användare trycker på knappen, beställer någon slags rapport. Och istället för att det sker automatiskt så sätter man ihop den rapporten manuellt i bakgrunden och sen mailar ut den. På det sättet så kanske det kostar en kvarts arbete för någon att sätta ihop den där rapporten istället för att bygga någon AI-funktion som ska göra det där automatiskt innan vi vet om det är en bra idé. 3D-printing, ett enkelt sätt att göra en snabb prototyp på någonting. Det kanske inte alls är effektivt att använda 3D-printing för den slutgiltiga produktionen. Men för att testa ett beteende, för att se vad en användare gör när man får den här manicken i handen. Att observera det beteendet så kan man använda 3D-printing. Jättebra till det. Tänk på att när man frågar någon, och framförallt om ni frågar någon i er närhet, de vill vara till lags. De kommer säga att det är en bra idé. Så att bara fråga någon, det har väldigt lite bevisbara. Om dessutom inte investerat någonting, åtminstone tid, en kvarts tid, eller att de har gjort någonting, då är bevisbara nästan noll på att fråga någon. Även externa personer. Försök istället att få någon att investera lite grann, åtminstone tid för att besvara, eller försöka att hitta ett sätt att observera beteenden. Gör en landing page eller någonting för att observera beteenden.